Dobre. Drönarfilm, drönarfilm. Drönare är ju coolt, drönare är häftigt. Det finns en baksida bakom det också. Film och foto som du inte kan uppnå själv från marknivå eller från byggnader. Drönarfoton, flygfoton, helipads, allt möjligt. Allt från helikoptrar till flygande fordon som har en kamera på sig räknas som teoretiskt sett en drönare. Och jag vet att vi har väldigt hårda direktiv idag. Inte lika hårda direktiv som de har i vissa andra länder. Jag vet att jag precis fått höra i Kanada så är det betydligt svårare att kunna flyga med drönare. Det vi har här i Sverige är att vi kan åtminstone titta på Luftfartsverket och titta på vad du får flyga och vad du inte får flyga. Och som jag vet sedan tidigare så finns det några som heter Arbetarna, där man kan titta på, de tar upp regler och direktiv som man ska följa om du är privatperson, företag eller för ett större projekt, om det är ett lärosäte eller liknande, om det är en konstant eller vad det nu ska spela in här. Oavsett vad så gjorde jag ett misstag och det har jag faktiskt sparat på mobiltelefonen. Så att jag lyckades flyga upp en drönare på ett tak. Och inte, inte vilket tak som helst utan på en bank. Och det är inte det skickligaste man kan göra. Folk kommer efteråt och ifrågasätter eller liksom säger att smart eller snyggt landat. Men jag sa att i alla fall jag lyckades landa den väldigt fint. Och då flög jag också med en Phantom 4 Pro, alltså den senaste från Phantom 4-serien. Och det som är unikt med den kameran eller den drönaren är att den har sensorer bak, fram, sidor. Så den känner av exakt om jag skulle vilja lyfta, om det är någonting som är för nära, om min hand är drönaren och den är för nära väggen, om den är för nära skåpet, då kommer den känna av det och då kommer den säga nej, jag vill inte lyfta, och då kommer den stanna där. Den kommer inte lyfta någonstans. Så vi fick ringa. Jag ringde först kommun, kolla vad de kunde göra. Vi hämtade långa stegar från skolan. Vi fick gå fram och tillbaka. Den här var mitt runt lunch och jag hade ett jätteviktigt möte som jag skulle gå på klockan 4-5. Hur som helst så, ja, drönaren lyckades jag landa på taket och vi alla var lika chockade och alla tyckte det var skitkul. Alla andra runt om mig tyckte bara att det var intressant och så. Och där står jag med en kontroll. Vi försöker tänka, hur får vi ner den? Jag står i panik och jag tänker bara, jag har en tid att passa. Och det här var bara för er egen erfarenhet att kunna flyga. Och jag tänkte bara, vad fasken gör man nu? Vad gör man nu? Men då lyckades jag ringa runt. Så jag ringde först kommun. De kunde inte hjälpa till så mycket. Sen ringde jag polis. Pratade om det. Och då sa de att, ja, ring räddningstjänsten. Så jag ringer räddningstjänsten. Pratar och säger, hej. Förklarar situationen. Jag är student på skolan. Bla bla bla. Vi har lyckats flyga upp en drönare på taket. Ja, den står i princip inte på taket. Men den är på stuprännan på Handelsbanken. I Karlsson. Så att de sa i princip att ja, du vet att det kostar ju pengar att ta ner en drönare och, eller bara att få göra utryckning och tjänst. För alla som åker ut ska göra utryckningen och tjänsten kostar inte heller jättelite. Så 18 000 kronor behövde jag inte betala för att de hade faktiskt lärlingar som skulle ut på uppdrag. Och då tänkte de att det här blir en utmärkt plan för dem att få faktiskt vara med och testa om de ändå ska ut och rycka ut och testa hur det är istället för att kanske hämta en katt i träd eller vad som helst som sitter högt upp. Det ska man faktiskt ringa brandkår till. Om man har fått något som har fastnat i träd, i tak eller liknande, så är det räddningstjänst och brandkår eller annan typ av tjänst. Det är bra att veta. Här kommer klippen. Och utöver det, tack så mycket och var säker med drönaren.
Nackdelen med smarta drönare är att de känner av att de inte vill åka upp. Nu har den landat jättefint där uppe och den vägrar att starta. Vi har fått titta en stege, men den är inte tillräckligt lång för att få ner den. Så räddningstjänsten kommer att hjälpa till. Den är satt där uppe. Vi får tillbaka Jerome. Det skulle vara jättekul. Vi får tillbaka den nu. Ja. Ja. Och de har gjort klart uppdrag. Det var det lilla från mig. Och tack för att ni har tittat. Det ses nästa vecka. Tja.